Hallå på er igen! Välkomna tillbaka! Fullt ös här, delfiner i fören. Det är inte så vanligt just här, vi har inte haft det på jättelänge så det är superkul. Vi har med oss lite vänner här ombord. De har tryckt upp jättesnygga tröjor åt oss. Så det är de vi kommer att ha på oss här i veckan. Och så ska vi ha lite semestersegling. Så nu är vi på väg till Dockos här, där vi ska sola och bada. Försöka hitta någon bläckfisk kanske. Och ja, bara njuta av vad seglingslivet har att erbjuda. A little longer than a few minutes later. Vinden dog direkt här. Nu bara packa ihop, starta motorn. Men då är vi snart framme i alla fall. Det var tur. Det är bara några distans kvar här. Klass. Tack. God morgon på er! Välkomna rakt in i vardagen här. Vi har precis haft lite gäster ombord. Dels så har det varit våra första besök från några av er som kom för en vecka sedan ungefär. Mats och Lotta som tog chansen att få komma och segla med oss en vecka här i Grekland. Och vi hade en helt fantastisk vecka. Med väldigt mycket olika väder. De fick verkligen smaka på alla typer av väder. Men det gick hur bra som helst och det var så mysigt och roligt. Och ja, nu börjar det bli dags för oss att börja röra oss västerut här strax. Först och främst ska vi ju västerut i Grekland mot Lefkas. För att plocka upp båten på land och göra lite välbehövligt underhåll. Innan det är dags att fortsätta ut ur Medelhavet mot Kanarieöarna till hösten. Så vi ligger här på Poros som har blivit vår lilla bas. Och ja, fixar och donar här. Leo håller just nu på med service av vår utombordare. Igår höll han på med motorn och jag har städat invändigt. Och idag ska jag städa utvändigt. Så att vi börjar där innan det är dags för oss att börja segla helt enkelt. Vi har en hel del att stå i för att få båten klar inför att korsa Atlanten till hösten. Vår plan är att lämna Kanarieöarna i november, men innan dess måste Lyra vara i toppskick. Vi gjorde den största renoveringen hemma i Sverige innan vi gav oss av. Kolla gärna in de avsnitten om du gillar renoveringsvideos. Men det vi behöver göra nu är främst att plocka ner vårt roder och byta roderlager, vilket kommer bli spännande på vår båt. Men mer om det senare. Vi behöver också plasta igen en spricka vid vår bogpropeller, lacka om vår akterspegel och en hel del annat smått och gott. Och därför ser vi nu också till att fixa sånt som vi kan göra i vattnet. Som att serva utombordare och hålla båten fri från salt och rost.
Nu är ni säkert jättenyfikna här på vad det var Leo satt och sydde. Så jag måste visa er. Vi kan ju säga det att här i början på juni så är det nu alltså 35 grader ungefär. Karin. Vatten, tack. Så vi behöver lite solskydd. Så Leo har sytt solskydd till våra stora fönster. Vi har ju stora fina fönster i salongen. Alla andra luckor har vi med gardiner på. Men de här stora har vi inte haft några och de blir jättevarma när solen ligger på. Och det blir väldigt varmt här inne. Så med de här, ska visa, kan vi ju fortfarande se ut. Men det är skugga. Förut så hängde vi upp allt möjligt på fönstren för att få skugga. Våra handdukar och... Men dels så ser man ju inte ut och dels så ser det ju tråkigt ut. Så de här är kanonbra. Det är lite svårt att gå på däck men man får trixa runt lite så löser man det också. Så att ja, båtprojekten fortsätter här. Jag har också skördat vår basilika. Så vi får väl göra pesto. Och satt lite sticklingar. Så basilika har vi massor här nu. Jag missade allt intressant att filma. Du har redan gör allting. Ska du göra något mer intressant? Byta filter. Det kan vi följa med på. Vad är det för någonting? Saltvattenfilter? Förfilter till återvinning. Luktar det bajs? Nej, okej. Den luktar bajs. Den luktar bajs. Har också säsongen för vattenmelon kommit igång här. Så vi köpte en helt enorm vattenmelon. Så nu tycker jag det är dags för lite fika här mitt i allt jobb. Vart är vi på väg nu då, kapten? Runt hörnet. Fånga bläckfisk. Ja, förhoppningsvis. Dags att skota. Ser det bättre ut?
Mycket till Leo, du bara vinkar till mig. Jag kollar på seglet bara. Men Det var ganska häftigt. det har massa tryck i det. Ja. Ja, efter flera dagars arbete med olika projekt bestämde vi oss för att ta en sista tur i den saroniska övärlden som kom att bli vårt hem den här vintern och våren. Och precis som kapten Leo sa, vi ska bara runt hörnet och känner därför ingen stress. Så där då. Oj, vad mörkt det var. Så kanske. Ja, nu har vi alltså seglat en mycket kort sträcka. Det var väl 10 distans ungefär. Precis runt hörnet från Poros. Och gett oss själva ett litet miljöombyte. Vi har jobbat på här och förberett det vi kan inför att vi ska få nya gäster här snart då. Och påbörja resan västerut. Genom förmodligen Korintkanalen. Men nu har vi förberett så mycket vi kan här i dagarna. Så nu är vi lite sugna på att ha lite trevligt också. Så vi har lagt oss i en mysig vik här. Vi ligger själva. Jättefint vatten. Och så är vi väldigt sugna på bläckfisk. Och det är görvarmt. Så jag tror vi kommer hoppa i plurret här direkt. Nu när vi ligger stilla. Och det trodde jag helt rätt i. Vi motionerar gärna genom att simma, snorkla och fridyka tillsammans. Leo tar ofta med sig sin harpun ifall att vi skulle se en bläckfisk eller en annan fisk av större modell. Men annars njuter vi också bara av att vara i vattnet och titta på allt som finns under ytan.
morgon! Nu ska vi börja göra oss i ordning här för att åka till en annan vik. Jag hade det jättemysigt här igår, men så i natt så har det rullat lite här. Så vi tycker att det kan vara läge att byta plats. Och dessutom hittade vi ju inga bläckfiskar. Så vi får väl prova om vi kan hitta lyckan någon annanstans. Men det är så skönt klimat nu. Det är varmt i luften och så är det fortfarande skön temperatur i vattnet, runt 20 grader. Så man blir ordentligt svalkad när man hoppar i. Men ja, då plockar vi upp ankaret och så kör vi vidare. Att vi fick de här dagarna, bara jag och Leo, var väldigt skönt för oss. Vi har lätt för att bli uppslukade av planerandet av våra kommande äventyr och kan glömma bort att vara i stunden. Men de här dagarna var det bara vi och vi njöt av sommaren, vinden och havet. Jag tänkte vi ska ta och prata lite om våra seglingsplaner framöver här också. Vi har ju hållit på här i den saroniska övärlden i Grekland hela försommaren och trivs jättebra och haft massa gäster ombord. Men snart är det ju dags för oss att börja satsa på ett nytt äventyr. Och som sagt så kommer vi i nästa vecka att få... I nästa vecka kommer vi få lite nya gäster och redan då börjar vi att röra oss västerut i Medelhavet. Vi kommer med största sannolikhet gå igenom Korintkanalen för att ta oss till Lefkas. Och där behöver vi nog plocka upp lyra på land. Vi har lite båtjobb vi känner att vi behöver göra innan det är dags att korsa Atlanten. Och det största jobbet är att vi behöver byta ut ett roderlager. Mer om det får vi nog ta i ett kommande avsnitt. Men vi har ett glapp i rodret som behöver åtgärdas. Så det är planen. Så vi kommer förmodligen stå på land då i någon månad ungefär för att få allting ordnat. Innan då vi behöver lämna Medelhavet igen. Och börja sticka västerut på riktigt. Så vi går väl ut ungefär samma väg som vi kom. Ut genom Gibraltar. Akta oss för späckhuggare ytterligare en gång. Och sen från Spanien då blir det ju ner till Kanarieöarna. Och så får vi väl preppa oktober-november på Kanarieöarna. Innan det är dags att skjuta över då till andra sidan pölen och korsa Atlanten. Och vi har massa planer efter Atlanten också, men vi får ta en sak i taget här. Vi är faktiskt i full fart att planera inför den här stora resan och det känns jättespännande. Så innan dess så försöker vi vila upp oss så mycket som möjligt här nu innan det är dags för ett nytt stort äventyr. Glöm inte att följa oss för att inte missa när vårt äventyr fortsätter västerut. I nästa vecka hissar vi segel på allvar igen.
traffic control. This is sailing vessel Lyra, over. Lämna gärna en kommentar och en tumme upp om du gillade den här videon. Tack för att du har tittat!